Nyttoanalys är väldigt bra verktyg för att beskriva effekten av en satsning på infrastruktur, en järnväg eller en stationslösning. Vi ser hur det påverkar individer och företag och andra delar av samhället. Ett skäl att nyttoanalyser är aktuellt just nu, det handlar ju om kopplingen till medfinansiering där till exempel kommunen och staten kommer överens om att man delar på en investeringskostnad eller för den delen att kommunen och fastighetsägare som gynnas hjälps åt för att finansiera en investering. Jag är säker på att nyttoanalyser kan utvecklas vidare för varje situation är specifik. Varje investering har sina förutsättningar och då måste man beakta. Det är ingen slump att Sweco är så bra på nyttoanalyser för vi kombinerar spetskompetens inom många olika områden som behövs. Det handlar om infrastruktur, det handlar om trafikering, det handlar om fysisk planering och stadsutveckling i stort. Vi är dessutom väldigt erfarna på att leda den här typen av processer där vi engagerar olika beslutsfattare och berörda i ett samtal kring effekterna.